Chloe har precis kommit hem från stallet. Vi har varit ute och jag är så kall. Men vad är Chloe? Ah, där är du, ditt lilla rackartyg. Kom! Du och jag ska spela in film idag. Ja. Men varför har du badkläder på dig? Ja, pappa. Vad gör man med badkläder då? Bada på dem. Badar man med dem? Mm. Så här är det. Den här videon är i samarbete med Sockerpi. Yay! För så här är det, när det är vinter och det är kallt ute, kan man bli lite, vad kan man bli då på huden? Jättekall. Kall, och så kan man bli lite torr. Så att det är väldigt viktigt, både för oss vuxna, men framförallt för våra barn, att de håller sig återfuktade och inte blir torra. För när man blir torr så kan det klia så här. Och det gillar vi ju inte, eller hur? Mm. Så idag så ska jag och Chloe ska bada! Vi ska bada och skumma. Mm. Och sen efteråt, vad gör man efter man har badat? Man smörjer in sig. Mm. Ska vi smörja dig? Det gör ju vi varje dag. Mm. Men här kan vi inte bada, va? Så vi badar i våra sovrum. Ska vi bada här? Nej, vart badar vi någonstans? Badrummet, spring! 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 Åh, välkommen till badrummet. Nu har jag då hällt i lite sånt här. I Chloes badvatten. Och det är Skin Restorant Body Wash. The Very Very Dry Sensitive Skin. Och det är också från Restora Derm. Och det ska jag prata lite mer om sen vad Restora Derm är. Någonting. Men det är inga parfymer och ingenting som ska vara skadligt för våra små rackarunga. Och det är bra, Chloe! Börjar det bli skummigt? Vad har du för kompisar med dig i badet då? Yay! Är det små elefanter? Ja. Nej, vad är det för någonting? Det är små My Little Ponies. Poppy. Ja. Medan Chloe badar så tänkte jag att jag skulle visa just det som jag ska smörja in henne med sen. Skin Restoring Body Moisturizer for Very Skin and Sensitive Skin. For Very Dry and Sensitive Skin. Så jag ska inte vånga. Men jag gör så här i handen. Och så. Och så smörjer man liksom bara ut där. Och den är liksom lite av den tjockare typen av liksom insmörjningssmörja. Men alltså den går in. Det blir liksom, det blir liksom inte kladdigt, utan den blir jätteskön. Och sen just den här typen då som är för väldigt känslig hud. Den luktar inte massa parfymer och sådär, så det luktar liksom inte. Och den är, passar för vuxna såklart, men också barn från 6 månader. Och det är ju värt att tänka på, för jag tycker att det är svårt att hitta bra produkter till barn som faktiskt funkar. Alltså det kan man nästan inte prata för mycket om. Så det står där är den typen av produkt som går att använda på just barn från 6 månader. Ja! Nej, men så att den här då, lotionen, den är suitable från 6 månader. Men bodywashen är suitable for newborns, alltså nyfödda. Så i badvattnet kan man ha lite sån här och tvätta rent. Och det är ju ändå skönt att veta att det man tar på sina barns kroppar är bra. Och en sak till som jag tycker är ännu bättre, eller som står mig väldigt varmt i hjärtat, är att produkter är inte testade på djur. Det är bra. Det är superbra. Men om vi bortser då från barnens produkter, så har vi också för oss vuxna. Och jag känner att där jag blir torrast, det är så här armbågar, det är nagelband, det är knä och fötter. Nu är det ju så att ska ni smörja er fötter, så gör det när ni går och lägger er. För annars så kommer ni halka runt. Så här är det. Cetaphil kom till Sverige 2015, vilket är ganska sent. För en så pass bra produkt, jag är såhär, varför har det inte funnits tidigare? För första gången jag träffade på det var, jag tror det var så 2012 och 2013. Och när jag märkte att det lanserades i Sverige 2015 blev jag jätteglad. Och för er som vill köpa det, som undrar var finns det någonstans, så är det på alla apotekskedjor i Sverige. Det kan variera lite beroende på utbud, alltså vad man har inne. För de har ju en ganska stor serie med många olika produkter. Men bästa tips om man vill hitta just den produkten som man söker är att finns på nätet. Och nu även på Åhléns. Så har ni Åhléns redan start, så kan ni också gå dit och kika om det finns där. Mm.
grundidén med just Cetaphil, eller deras grundidé, är just för att skapa produkter som kan hjälpa huden att bevara sig fräsch och bra, och må bra helt enkelt. Det är grundidén. Du smyg, Chloe. Jag ser dig när du försöker ta dem här nu. Är de roliga? Är det skojigt? Nej, så grejen är det att de vill ju skapa någonting som kan hjälpa huden att hjälpa sig själv att bevara den skyddsbarriär som man har. Och sen är det så, vi bor i ett land, alltså just nu, hur kallt var det ute för Chloe? Bra. Det var jättekallt. Så det var superkallt. Ja, och då blir ju huden, alltså den får motstå så mycket, det är kyla. Dagen efter så är det typ regn, och sen så är det kallt, och så är det regn, och så är det kallt. Så att, och snö. Mm. Så därför är det viktigt att verkligen ta hand om sig själv och hjälpa huden så gott det bara går. Så mina absolut favoriter är ju det som jag använder på Chloe nu, men också den här som är everyday use. Alltså den kan man ha, smörja in sig med varje dag på hela kroppen. Men om man har såna här lite torrfläckar och man känner så här, ah, nu är jag väldigt torr, då använder jag den här. Busunge, vad gör du? Puss. Tjuff. Tjuff. Inne i vårt sovrum, Chloe. Vi smörjer oss. Oj. Hej, Ofa. Är det skönt? Nu ska vi smörja ansiktet. Åh, vart vi ändå natt? Du är en liten spillevink. Eddie. Eddie. Ska du gå och ta på dig kläder nu då? Ja. Så, äntligen ner igen. Jag glömde säga det där uppe, men hela... Alltså, när man har med barn att göra och produkter till barn, eller framförallt hudvårdsprodukter och sådär, så är det väldigt viktigt för mig att de är noga testade. Så att det inte är någonting som kan skada barnen. Och där har Cetaphil jätte... Bra, alltså de är med i alla studier, alltså alla studier, men deras produkter är väl värt testade. Och det tycker jag är väldigt, väldigt viktigt när man ska välja ut det man ska ha på både sig själv, men självklart på sina barn. Sen är det ganska kul, alltså som sagt, Cetaphil kom till Sverige 2015, men det är, alltså frågar man kändisar i Hollywood vilket deras skönhetstips är, så är det jättemånga som använder Cetaphil, och det är ju inte för intet. Så jag tror att det här märket kommer bli större och större än vad det redan är, och det har ju verkligen etablerat sig på den svenska marknaden, och jag kan verkligen med handen på hjärtat säga att jag tycker att den är väldigt bra. Jag älskar deras bodyserie, det är den som jag använt främst, men jag tror att deras hudserie är precis lika bra, och det är väldigt många som har just promotat den, så att jag tror att den är väldigt bra. Men nu ska jag åka och hämta barnen och försöka hinna med allt som jag annars måste hinna med. Men vi ses alldeles strax. Nu har vi hämtat tjejerna. Och de sprang upp snabbare än blixten. Vad gör vi, Chloe? Pannkakorna. Pannkakor! Du blandar på bra. Vet du vad? Nu får mamma göra lite då. Nu ska mamma lägga lite mjölk. Ja. Fyra. Fyra först, så ska jag blanda så det inte blir några klumpar. Det blir jättegott. Tack, mamma. Jag har typ blandat med mig. Mamma, jag pussar på dig. Nej, pussar. Jag pussar på dig. Fem. Fyra. Fyra ägg i det här. Vad högskattelågen kommit, Chloe? Har du hittat någonting här i du vill ha? Ska vi kolla här? Jag vill ha sån lite. Ja. Då vill jag ha... Vi skulle kolla på boots till Shaggy. Vad hel... Sen vill ha sån, kanske. Kanske sån. Kanske. Under sadeln. Och kanske sån också. Kanske sån också. Kanske.
Det är du, Chloe. Det är du som ligger i magen där. Bullybumpadrake? Mm. Det är en gosig. Vad gör du, Lovis? Wow. Nu gör vi kvällen alltså. Nu gör vi kvällen alltså. Det var så för på bra ljus. Nu ska Hill gå upp och duscha. Och så ska vi läsa bok. Och så ska vi mysa. Är ni taggade tjejer på att gå upp då? Först är upp. Klara. Färdiga. Gå! Uno, dos, tres. Chloe, jag missade doms naturspa här. Naturspa? För vi hade hemma mysspa. Ja, och Chloe håller ju på med sitt spa fortfarande. Smörj du in dig, Chloe? Smörj är du torr? Är du torr? Hon sitter bara och tänker upp tungan. Får jag se? Åh, oh, du smörjer in Hailey. Nu har ju du också duschat, så nu måste du ju med smörja in dig. Myspis. Och snäll lilla syster du är, Chloe, som smörjer in din stora syster. Ja. Och det är från... Oj, Chloe. Nu drar jag bort dem. Det är från det här märket. Sätta fil. Sätta. Nej, det står bajsartis. Sätta fil. Nej, Chloe, hon vill inte ha lotion i håret. Chloe. Ja, nej men jättemysigt. Nu får ni ta smörja in med den då. Mm. Och så... Klipper vi naglar efter det. Ja. Det ska jag trycka? Jag tror att ni kanske har vridit på den lite. Tack så mycket. Hej då! Glöm inte att tumma upp, kommentera, prenumerera. Smissa någonting. Hej då! Bra. Då! Hej då! Puss! The great yellow sun.